trygghet är ju någonting som verkligen angår Malmöborna i dessa tider. Här säger bland annat ordningsvakter där ni vill satsa 30 miljoner. Varför det? Ja, det har vi ju gjort i flera år, jag vet inte hur många år, men så länge jag har varit aktiv i alla fall har vi oftast varit de som har satsat mest. Vi ser ju, vi har ju förespråkat detta i flera år och man har ju haft nu under en period där ordningsvakter på Mullan och det har ju också utvärderats och så vidare. Och där ser man ju att det har haft en positiv inverkan för en ökad trygghet och liksom, försöka få bort kriminella element. En annan stor satsning här när det gäller trygghet är att ni vill ha mer personal för att motverka välfärdsbrott. Kan du utveckla det lite? Ja, det är också något som ligger i tiden nu och som alla pratar om helt plötsligt. Och i Malmös fall så ja, det handlar om olika former av fusk helt enkelt. Bidragsfusk, det kan vara kopplat till socialbidrag och sådana här saker som vi då vill att man utreder. Man gör ju det faktiskt redan till viss del i kommunen, men vi vill stärka det och man säger också de som arbetar med det att ju mer man letar, ju mer hittar man. Styret skulle ju spara in nästan 40 miljoner på hälsa, vård och omsorgsnämnden så jag. Och där gör ju Sverigedemokraterna tvärtom att ni satsar ju istället på inte minst äldreomsorgen. Ja, det är ju en av våra satsningar. Vi brukar ju ha det som tradition också att vi satsar på våra äldre medan Socialdemokraterna som vanligt alltid gör vad de kan för att skära ner på äldreomsorgen i Malmö. Och många gånger liksom helt liksom förväntar sig då att man ska få olika statliga bidrag för att få ordning på äldreomsorgen här i Malmö. Vi välkomnar såklart de här statliga bidragen från regeringen, men utöver det så gör vi en satsning på, jag tror till och med det är faktiskt 32 miljoner vi för in där mer än vad Socialdemokraterna lyckas göra. Och vi har inte i det här fallet inte en specifik exakt inriktning på det, utan det är mer att det behövs pengar i verksamheten helt enkelt. Och sen så får ju förvaltningen från oss mer pengar att då fördela ut för. Ja, det kan handla om förbättrad arbetsmiljö för de som är anställda givetvis. Och det kan handla om anhörigstöd och sådana här saker. Sjuksköterskor, undersköterskor och så vidare som arbetar. Så mer personal till exempel. Vi förstärker förskolenämnden och grundskolenämnden och vuxen- och utbildningsnämnden, gymnasienämnden med 80 miljoner kronor mer än styret. Jag ser här också att ni lägger pengar på förstärkning av det svenska språket i förskolan. Det låter intressant. Hur ska det gå till? Ja, vi hör ju från våra politiker ute i nämnden att det här gäller då framförallt våra utanförskapsområden och många av dem ligger i östra Malmö. Där både barnen som går på förskolan men även personalen, alltså det är knappt att man många gånger undrar om de kan svenska överhuvudtaget. Och det kan ju vara kanske en klass alltifrån 0 till 2 barn kanske som har svenska som modersmål och kanske ingen bland personalen. Och det ser man att då, det här blir ju liksom redan från födseln, förskolan så är man ju då i totalt utanförskap och kan liksom inte ta sig fram med det landet där man bor på språket. Så där vill vi göra en riktad språksatsning mot de grupperna så att de lär sig svenska. Det ni har sparat in på här, det är ju den största posten här, det är ju arbetsmarknads- och socialnämnden. Vill du berätta mer detalj? Ja, det vi sparar in det är framförallt på socialbidrag och hemlöshet. Malmö har ju länge haft väldigt höga kostnader för det här. Det har varit uppe som högst en gång i tiden här för några år sedan. På 1,5 miljard. De har ju gått ner nu och det är glädjande. Och mycket av det är ju kopplat, framförallt hemlösheten i Malmö är ju kopplat till en migration som har varit, eller invandring, massinvandring skulle vi kunna säga för att betona det tydligt. Ungefär 50% av de som är hemlösa i Malmö är ju, kommer ju utifrån så att säga. Och med den nya regeringens politik kopplat till migration, ökad kravställning på de som uppbär olika former av bidrag, att det ska alltid löna sig mer att arbeta än gå på bidrag och så vidare. Så man nu arbetar framåt kommer ju även ha en effekt på Malmö. Plus att vi vill motarbeta fusk och fel också som finns i välfärden.